Ers majestät, Kungliga Filharmonikerna och alla vänner i Konserthuset Stockholm ber att få framföra våra varmaste gratulationer på högtidsdagen. Vi är övertygade om att alldeles snart så får vi glädjen att se Ers majestät här igen i vårt vackra konserthus för att njuta av all musik som klingar här. Vi vet också att just idag så kommer konungen att bli överröst av paket och presenter av alla barnbarnen. Och vi vill självklart vara med och ge en present. En musikalisk sådan. En lite lyxigare variant av Ja må han leva. Med Kungliga Filharmonikerna, hovsångerskan Malena Ernman, hovsångaren Peter Mattei. För bara det bästa är ju gott nog. Än en gång våra varmaste gratulationer på högtidsdagen. Och svenska folket, nu reser vi oss och sjunger för hans majestät konungen. Grattis!